vi har valt vägen att kundtjänst har fått ett uppdrag av socialförvaltningen. Man jobbar på uppdrag av oss och vi har avtalsreglerat det. Och då kan man väl säga att i det avtalet så reglerar vi vad ska kundtjänst göra. Alltså de här nivå 1, 2, 3 är beskrivet i det avtalet. Det är beskrivet vilka som arbetar i kundtjänst. Alltså det måste vara namngivna personer. Man måste också jobba mer. Alltså kunder kommer ni att se det. Ni ska ha, gå runt i eftermiddag förstår jag. Då kommer ni att se var socialförvaltningens svarsgrupp sitter. Man har ett eget rum. De handläggare som jobbar. Så det var också viktigt i det här avtalet. Att man har ett avgränsat rum också. Även om man tillhör kundtjänsten. Och det går inte så att säga att någon av service eller som jobbar i någon andra svarsgrupper kan gå in och vikariera i socialförvaltningens svarsgrupp. Och det är ju också för att få till, för att man ska kunna då hantera sekretess och att för att kunna klara nivå 1, 2, 3 så måste man ha tillgång till våra verksamhetssystem. Men det har hittills känts som en bra väg vi valde. Det funkar bra. Verkligen. Och vad gör vi idag? Vad blev det av det? Precis. Vi har förarbetat och som sagt, vi gick i drift 1 december 2010. Så att det är blir 6 månader här ganska snart. Ja. Vi var inte fulltaliga när vi gick i drift eftersom vi inte kunde rekrytera helt internt. Så att vi var en tapper skara som arbetade väldigt hårt under december kanske. Men från förra veckan så plockade jag fram lite. Ja, vad är de vanligaste frågorna? Vad är det för frågor som kommer in i kundtjänsten? Försörjningsstöd är en jättestor del. Och det är utifrån att vi hanterar de första inkommande samtalen. Söker man försörjningsstöd i Järfälla ringer man in. Och så får man ha ett samtal med en av servicehandläggarna i kundtjänst. Som inhämtar den första informationen och registrerar dig i verksamhetssystem. För en senare tidsbokning hos en handläggare. Men även äldre frågor. Och då är det mycket information kanske till anhöriga också. Gällande deras föräldrar. Vad de kan ansöka om. Även äldre som ringer och är oroliga om hemtjänsten har kommit eller inte kommit tillbaka. Jag hade ett sånt samtal idag men tant som väntade på att handlingen skulle komma tillbaka. Och då fick hon prata med någon och så lugnade hon ner sig. Och sen ringde hon tillbaka och sa att nu har hon kommit. Så att det är mycket sådana samtal. Barn- och ungdomsfrågor. Vi tar även emot anmälningar om oro för unga. Vilket gör att man är som alltså över hela, man behöver inte passa någon telefontid om man är orolig eller vill rådgöra omkring ska jag göra en anmälan eller inte. Mycket sånt nu inför sommarlov kan jag säga och skolor som är oroliga över de barnen som har det sämre. Familjerättsfrågor också som man försöker leda till samarbetssamtal. Personer som har separerat, som är osams om barnen, hur det ska vara. Att kunna råda att ja, men samarbetssamtal är en bra väg och få vidare kontakt med familjerätten. Och även funktionsnedsättning när det gäller vilka typer av stöd och insatser kan man få. Så det är de vanligaste frågorna i dagsläget. Sen kommer det alla andra frågor också, men det är de stora delarna. Nu ska vi se. Och sen så har vi ju också, André pratade lite om besökslokal tidigare. Vi kan ju se ett behov av att man behöver, ibland behöver man träffas. Det är inte tillräckligt med telefonen. Det är telefonen vi använder som det främsta arbetsredskapet idag. Men man märker att man behöver boka någon tid för att kunna genomföra, kunna förstå varandra. Om det handlar om språkförbistring och att kunna använda lite tolk. Men också att en del ärenden, man behöver den här sociala rådgivningen som tidigare genomfördes på mottagnings- och sociala rådgivningsenheten. Att kunna sätta sig ner och rodda lite i sitt ärende. Hur skulle jag kunna gå vidare? Även om det kanske inte blir ett ärende i kommunen, men för att guidas rätt i samhället. Och då är besökslokalen den yta som vi använder oss av idag och som vi kommer utveckla vidare, för det finns ett behov av det, helt klart. Men vi har ingen socionom som finns i besökslokalen direkt. Så. Toppbetyg, det ska Therese givetvis prata mer om sen då, en undersökning som har gjorts på kundtjänst. Men för oss som jobbar i socialförvaltningen då, så är det ju jätteviktigt att just kundtjänst får toppbetyg. Det är ju den första kontakten nu med, om man vill ha kontakt med socialförvaltningen så får man ju först kontakt med kundtjänst. Och jag tror att alla ni vet vad viktig första kontakten är.
Alltså det, oftast är det lite avgörande vad man kommer att tycka om den verksamhet som man vänder sig till. Det är mötet, det är bemötandet vid första samtalet. Det är vilket stöd man får. Och det är ju jätteviktigt för helheten. Att man har ett gott bemötande i kundtjänsten. För det återspeglar sig sen på om ärendet, så att säga, frågan går tillbaka till oss eller går till oss i förvaltningen. Så det här är ju jätteroligt att vi har en kundtjänst med toppbetyg. Precis, och så vi ska skryta lite. Ja, därför är jag med. Absolut. Men toppbetyget, det kommer från en undersökning som gjordes januari-februari 2011, vilket innebar månad 2 och 3 för oss. Vilket innebär att man ringde in och ställde frågor till oss i kundtjänsten. Så att man var ju inte ett riktigt ärende när man ringde då, utan det var ju de som ringde in hade ett uppdrag. Men vi har ju redan nu hunnit få lite liksom riktiga kommentarer från riktiga kunder och samarbetspartners. Till exempel, jag hade ett samtal förra veckan angående en person som hade försörjningsstöd men behövde lite råd. Hur skulle hon prata med sin dotter omkring det här? Pengar, hur mycket ska det räcka till? Och vilket är svårt. Och man kan inte få tag på sin handläggare som har möten under hela dagen. Vilket jag då också fick höra. Men gud, vilka bra råd man får från er i kundtjänst. Och också tyckte att hon hade fått ett väldigt bra bemötande första gången hon ringde, för att hon behövde söka försörjningsstöd. Och att hon verkligen märkte en skillnad från om hon hade behövt göra det tidigare. Så det är jättekul, kul att höra. Och också från samarbetspartner som kuratorer och liknande inom skola eller psykiatri. Att de vet att har de oro för en klient, en elev, så kan de när som helst ta en kontakt. Man behöver inte passa en speciell tid. Men även handläggare och kollegor på förvaltningen som tycker det är skönt att telefonerna har tystnat. Man har haft servicetelefoner som man har behövt bemanna och springa runt med de här generella frågorna. Men de har man liksom kunnat avveckla, och de egna telefonerna har tystnat mer också. Men som sagt, så var det en undersökning där vi fick betyg 4,2 på en 5-gradig skala. Vilket vi är väldigt glada över. Det är vi också. Ja. Och hela kundtjänsten fick ett väldigt bra betyg. Jag väljer att visa lite där just för socialförvaltningens svarsgrupper. Och där man mätte bland annat kunnighet, och där våra resultat var. Det mörkgröna och det ljusgröna är ju mycket kunnig och kunnig. Och sen finns det röda stråk där också, vilket när man läser bakgrundsinfon är när man ändå inte kom fram inom 90 sekunder. För som sagt, vi var inte helt bemannade, så allt tog vi inte. Och då blev det röda betyg. Men annars så fick vi väldigt, väldigt bra betyg, och vi är väldigt glada över det. Och kan visa att man kan ge en väldigt bra service i en kundtjänst. Även när det handlar om kvalitet på ärendehanteringen fick vi bra betyg. Och hur tydlig informationen var som gavs. Sådana parametrar bedömdes. Och det känns ju jättetryggt för oss i förvaltningen. Mm. Att få de här resultaten på vår svarsgrupp i kundtjänst. Mm. Samarbetsträffar. Vi pratade ju om de här mötena då. Att vi hade haft. Therese var ute och träffade varje enhet. För de diskussioner då som ledde fram till vad är det för frågor som ska hanteras i kundtjänst, kunskapsdatabasen, grunden för den. Vi har fortsatt samarbetsträffar. För det har varit jätteviktigt att det finns forum för att följa, så att säga, vad händer. Omvärldsbevakning, förändringar som händer. Att hela tiden kundtjänst kan också vara uppdaterad på förändringar. Forum för att vi kan diskutera om vi har synpunkter på någonting, att kanske man tycker att något ärende inte skulle ha kommit till förvaltningen utan skulle hanteras kvar i kundtjänst. Alltså att vi ganska med samma kan föra de diskussionerna, så att vi verkligen lär av varandra. Och vi har också fortsatt och behållit styrgruppen, för vi tycker ändå att det är inte så lång tid som socialförvaltningen varit en del av kundtjänst, och det är viktigt också att fånga upp övergripande det som händer och vara ett fortsatt stöd i processen av att utveckla kundtjänst och socialförvaltningens del i kundtjänst. Så det har vi fortsatt med. Även kanske inte lika frekvent som när vi införde, men att vi fortsätter att ha vår styrgrupp levande. Precis. Viktigt att ha träffar på alla nivåer, och viktigt att kanske bjuda in varandra på medarbetardagar eller liknande för att hålla kontakten mellan enheterna. Ja.
utvecklingsmöjligheter då. Vad är det vi ser? Vad är det vi kan gå vidare med? Ja, vi ser till exempel, det är ju flera e-tjänster, alltså i kommunen så arbetar vi för att öka så att säga, också tillgängligheten i stort med att vi kan ha många saker på e-tjänst, och det har vi också i socialförvaltningen. Vi har precis nu klart så vi har en e-tjänst att kunna ansöka om trygghetstelefon som kommer att följas av att kunna ansöka om ledsagning, avlösning via en e-tjänst. Och där ser vi också möjligheten att utveckla det och också att det blir ett uppdrag som kundtjänst kan hantera. Mm. För det är ju, i dagsläget är det ju kanske främst inom äldreområdet Det finns e-tjänster, men att titta inom individ- och familjeomsorgens område, vad kan man göra där för att förenkla handläggningen? Välkomstcenter, det är en fråga som påbörjas och diskuteras här i kommunen, så det är någonting, det är absolut inte klart på något sätt, det är mer att det är initierat så förs en diskussion. Men där kan man ju också ha en tanke runt att man kan vidareutveckla, och som Therese berättade om, möten då i besökslokalen, att man redan nu har börjat möta kanske personer som kommer från andra länder som har svårt med språket, att man behöver ha det personliga mötet då. För välkomstcenter är just en tanke att ha en verksamhet där för nyanlända invandrare i Sverige som kommer till landet, att ha en mötesplats där man får information inom hela kommunens alla olika förvaltningar. Och den kunskap som man behöver för det samlar vi också just nu i kundtjänst, om vi tittar på kunskapsdatabasen, och det finns ju liknande för de andra svarsgrupperna också. Men sagt, det är inte något som är klart på något sätt. Det är en tanke man kan ha att det eventuellt kan vidareutvecklas. Hjälp i överklagan är väl en sak som vi ganska snabbt kommer att kunna mer officiellt gå ut med. Att får man ett avslagsbeslut på förvaltningen så kan det ibland vara lite knepigt att sitta med sin handläggare om man behöver ha hjälp att få överklaga sitt ärende, utan att det då kan bli naturligt. Nej, men du, det här beslutet gäller, vill du ha hjälp att överklaga så kan vi se till att du kan få träffa en handläggare på kundtjänst som kan hjälpa dig med hur man går tillväga. Och enklare handläggning och beslut, det var vi lite inne på, det att vi har den här förenklade biståndsbedömningen till exempel, som vi tror mycket väl skulle kunna läggas över på kundtjänst. Mm. Vi har vissa delar från familjerätten, faderskapserkännande på en viss nivå, också sådana här frågor som vi har diskuterat, som kan vara en vidareutveckling av kundtjänst. Mm. Vad ska man tänka på nu när ni ska starta upp kundtjänster i era kommuner? Förankring i god tid. Det tror jag att man inte nog kan betona. Vi skulle mycket väl ha kunnat börja långt tidigare än vad vi gjorde. Alltså jag tror att man vinner på att väldigt, väldigt tidigt involvera alla berörda. För blir det ett glapp i det, så skapas det väldigt, väldigt lätt egna tankar och idéer om vad är det här för någonting. Och allting med förändring och skapar ju en viss oro. Mm. Jag tror förankring i god tid, ha medarbetare med sig, informera om det som vad det beslutet är, informera om vad som kommer att hända. Vi skulle mycket väl ha kunnat börja med att ha en styrgrupp tidigare. Mm. Vi tycker ändå att det var en framgångsfaktor, så det får vi säga. Mm. Det hjälpte oss att vi startade med styrgrupp, men vi skulle mycket väl ha kunnat börja tidigare. Mm. För att undvika vi och dem. Precis. Att det blir ju lätt, och som vi också har byggt upp att vi har det i två förvaltningar, så blir det väldigt, väldigt lätt vi och dem. Och det försöker vi verkligen jobba för att vi inte ska ha, utan det är en helhet. Kundtjänst är en del av socialförvaltningen. Kundtjänst hanterar frågor som socialförvaltningen har ansvar för. Det är jätteviktigt, den insatsen som kundtjänst gör. Så det jobbar vi med och försöker hålla levande hela tiden. Att inte hamna i det. Säkra alla led i kommunikationen. Vi tyckte nog att vi var ganska duktiga på det här att förankra sen när vi hade startat med vår styrgrupp. Och vi kom ut genom de möten som Therese var med på, alla enheter. Men vi får erkänna, vi höll faktiskt på att missa enhetscheferna.
Alltså i den här kedjan, vi kan skylla lite på att vi hade ingen kommunikationsstrateg som finns nu i socialförvaltningen, men säkra det. Säkra hela kommunikationskedjan så att alla är med, alla får informationen, alla vet vad som kommer att hända. Det är jätteviktigt. Mm. Och rekrytering, intern rekrytering är ju ändå att föredra. Kanske inte till vilket pris som helst. Man måste vilja. Man måste ha en egen vilja att gå till kunskap och vilja jobba med de frågorna. Så det handlar inte om att tvinga över folk till vilket pris som helst. Men man har mycket gratis genom att kunna kommunen, kunna ha en personkännedom också. Man vet vem Kalle är på förvaltningen, vilket underlättar samarbete jättemycket. Men vi har lyckats rekrytera externt väldigt bra också. Så att det är inte, loppet är inte kört för man inte kan internrekrytera. Men det finns fördelar, helt klart. Och vi har ju fortsatt samarbetsträffar som ger möjlighet att vi lär känna varandra ändå. Ja, precis. Så vi har ändå möjligheter, men det här vill vi ändå värna om att vi tycker. Och just fortsatt samarbete. Det är ju väldigt viktigt. Det är där vi märker att träffas man ofta och lär man känna varandra. Och då är det inte lika jobbigt om någon gör någonting fel i något ärende. Eller så. Då kan man lösa det på ett väldigt enkelt och smidigt sätt. Så det handlar om att lära känna varandra och arbeta gemensamt med frågorna. Och det tycker nog vi, måste vi säga, att vi har lyckats med. Att vi har de här kontinuerliga samarbetsträffarna och att från båda håll är de väldigt viktiga. Man känner till och tänker, ja, men det kan vi ta i samarbetsforumet tillsammans. Tar vi upp och diskuterar det här som har hänt. Som man har. Och där har man ju samarbetsträffar med enheterna på förvaltningen med olika tids mellanrum beroende på hur mycket frågor som hanteras i kundtjänsten. När det handlar om försörjningsstöd, ja, men då träffas man oftare än kanske en annan enhet som inte kommer in lika mycket frågor om. Så det gäller att anpassa det, men att ha träffar med alla enheter. Tack för oss. Vad vi tänkte berätta. Ja. Ja.